Kära vänner, det är fredag. Vi är på resande fot. Inte riktigt än, men vi är på gång. Vi är på G. Vi är på G och intresset är häpnadsväckande stort. Ja, ja. Det måste man ändå säga. Ja, det är ju lite fullt här och var kan man säga, eller överallt. Och ja, det blir otroligt spännande i tider som dessa, det får man väl säga. Det är mycket som går ihop sig skulle man kunna säga. Ja. Solens strålar korsas lite beroende av verkligheten skulle man kunna säga. Och det här med solkorsberoende är en gammal fin tradition i Sverige. Det är det, så är det. Ser det. Ja. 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 Här är de symboliska i det här landet. Ja. Och vi ska strax sy ihop det lite bättre. Många ser att det här kommer att landa precis det vi har sagt att det ska landa. Och ja, det är många roliga kvitton nu för tiden. Faktiskt, det måste vi säga. Vi skriver den 27 i 8 2021 och då minns han, kära vänner. Då är det dags för det fredagigaste av allt fredagiskt. Det är dags för ett fredagsmys. Ja. Ja, som vanligt, stort tack. Ni tar er, jag måste säga. Det är, humorn blir inte sämre, by the day så att säga. Det är en hel del högläsning på vår kant. Ja, ja. En del högskrattning. Ja, sköna kommentarer. Ja, det är perfekt, absolut, det är perfekt, ja. Det är perfekt. Det är så bra det kan bli. Tack för att ni stödjer kanalen. Tack för att ni skickar gåvor på Swish och Patreon. Tack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se. Och tack för att ni hakar på Telegramtjänsten. Det är fantastiskt. Vi tycker det här är asroligt helt enkelt. Och det kommer att bli bra. Ja. Helt säkert. Kvittorna haglar in. Ja, den här gamla historien med ASEA-strömmen på Stora torget i Västerås. Tas ner de här stackars cyklisterna som sitter och slipar, hörde på det, gör de inte, de sitter och sliter i motvinden, hörde på att säga, på Körnbron. Nej, ja, var inte det heller. Och inte bion i Pajala heller den här gången. Nej. Men historiens vingslag går igen i alla fall. Och det är ju lite sådär kan man säga, det är mycket för optiken. Mycket, mycket, mycket. Noga räknat allt alltså. Ja. Optiken betyder allt. Mm. Optiken är det som gör opinionsbildningsklimatet. Och det är det som skapar grogrunden för den information som komma skall. Och det gör den. Det gör den helt gör det. Säkert. Det är ingen diskussion om faktiskt. Men vad ska vi göra så länge? Vi ska informera våra medmänniskor om vad som händer här i världen och hur det här egentligen sitter ihop. Ja. Nu har våra eminenta partiledare för Liberalerna och Moderaterna slagit sina kloka hjärnor ihop och det är fullkomligt yrgnister över omnejden. Och jag vet inte vad det är för typ av gnister egentligen, men i alla fall så Ulf Kristersson och ja, Sabuni där, Nyamko, de har kommit på att det är problem för ja, Sveriges elsystem. Mm-hmm. Ja. Och det har med kärnkraft att göra. Och det är ju inte med betong att göra också. Det är med. Vi lär ju återkomma till det här med kärnkraft. Både kärnkraft och betong och elsystem. Ja, men lite så. Ja. Men man får nästan en känsla av att det, här, det är något konstigt och något lurt med det här mellanlager. Ja. Historien alltså. Det kan man räkna ut bara om man vet vilka som är inblandade. Det kan man göra. Det kan man göra. Alltså. Man kan se så här. Om man kollar på de här reaktordrivna fartygen till exempel. Mm. Och så kan man leta lite grann kanske bland de här kan man göra. Tillverkarna av de här fartygsreaktorerna. Kan man göra. Så kan man. Och så kan man misstänka så här, eftersom den här nya tidens kärnkraft då bygger på principen att man använder då det här begagnade bränslet från de stora kärnkraftverken då. Mm. Den nya kärnkraften, så blir liksom inte så mycket kvar av de här restprodukterna. Då blir det liksom lite mer ofarligt om man uttrycker det som så. Ja. Och ja, det är ju de gamla vanliga i bakgrunden om man säger det så. Det är det. Behöver man inte. Och om nu helt plötsligt det visar sig att det finns sådana här små fina portabla kärnkraftverk då som kan drivas
på gammalt kärnbränsle. Då kan man ju säga att då kommer det bli en ganska hög efterfrågan på det gamla kärnbränslet. Då kan det ju vara bra att ha den i något annat än ett slutförvar som man har gjutit igen med betong och helvete. Det kan ju vara bra att ha den lite mer lättillgänglig än så. Men det skulle kunna vara, va? Ja, yes, och dessutom reser det väl lite grann en aning om att hela den här kärnkraftsfrågan är lite så att säga inte helt rakt opinionsbildad. Nej. Det har varit intressen inblandade. Den är krökt och krokig, så det står härliga. Det är troligtvis en viss förvridning i optiken. Ja, absolut. Kärnkraft, så är det. Ja, det verkar inte bättre. Nej. Nej. Och det här är roligt, alltså. USS Savannah kan ni titta på. Mm. Och herr Åström var med där. Nej. Hette han Åsberg? Nej, jag kommer inte ihåg vad han hette. Jo, han hette Åström. Det är rätt säkert. Ja. Men kolla på den i alla fall. USS Savannah då, det är det första handelsfartyget i det här sammanhanget. Och det finns en obetydlig inblandning av de här intressena som vanligt då. Ja, alltså lustigt nog så fick Svenska Skeppsbyggarföreningen, eller vad det hette, fick en inbjudan från USA om de ville vara med och titta hur de gjorde när de byggde det. Det var inte snack om några företagshemligheter och industrispionage, utan det var öppen invitation. Ja, det är lite konstigt det där att det egentligen kan finnas enskilda nyttomaximeringsintressen som har tillåtelse att pyssla med den typen av verksamhet som är så globalt förödande när tillfälle kommer. Ja. Så att säga, det är obegripligt alltså. Det, är det. Det borde ju liksom vara en internationell angelägenhet rakt av. Det är väl det där IAEA egentligen, va? Mm. Det är nog inte så korrumperat då. Det kan man inte tro. Nej, nästan ingenting. Men varför skulle det vara det? Nej, har du ju. Ja, det tycker jag är småsint att misstänka det. Alltså. Ja, Nyamko och Ulf Kristersson är ju naturligtvis två oförvitliga själar. Och de har ingen smuts på sina manschetter whatsoever. Nej. Och det är därför de alltid har vita manschetter på sig för att visa att de verkligen är vita om manschetterna. Inget blod på dem inte. Nej. Och ja, vi får väl hoppas att det här kommer i dagens ljus eller ljus av verkligheten, och det gör det helt säkert alltså. Det är så att de här reaktorerna på båtarna är inte riktigt likadana, kan nej, inte möjligtvis kan, nej. Och ser man på upparbetningstider och såna här grejer när man har så att säga slaktat de här olika fartyg, till exempel hangarfartyg eller gamla isbrytare eller framförallt reaktordrivna sovjetiska ubåtar, då är det ju, det håller ju inte riktigt sträck det här alltså. Och den här dödsstöden som ska komma då och vara i 272 miljoner år eller någon liten siffra. Väldigt långt. Ja, det där är ju liksom, nu är det ju nere i tiotalet år liksom i säkerhetsarrangemang när det gäller då till exempel upparbetningen av ett gammalt hangarfartyg. Så där. Man räknar ju i den längsta horisonten 50 år då. Då undrar ju vän av ordning liksom, en sån där försörjer ju en medelstor stad i Sverige hur lätt som helst. Mm. Inte det är lite konstigt det här överhuvudtaget? Det är, alltså börjar man titta på det där så ja, det där är fan inte som nej, det ser ut. Det där är inte som det ser ut. Nej, och samtidigt då så tackade då Kanada som tackade nej till besök, flottbesök. Ja. Beroende på att det var väl en reaktordriven isbrytare. Det var ett lastfartyg. Lastfartyg med hög isklass var det, ja. Ja, just det. Hon ville komma till Vancouver, tror jag det var. Ja, just det. De tyckte det var besvärligt att ha ett flytande kärnkraftverk in på knuten. Så, ja, ja. Så det blev inget. Inget med det, nej, just det. Ja. Och man undrar då lite, men fan, besättningen då? Ja. Gick de runt i blydräkter eller vad fan är det frågan om? Ja, sen var det ju det där liksom lite detaljer om man ska ta det här ur ett lite mer militärt perspektiv. Det här när man ordnar då, så att säga, invasionsföretag då, så måste man ju naturligtvis tänka sig med den här atomskräcken som ändå råder då, eller den här terrorbalansen ska vi säga då. Och ja, kärnvapnets hemskheter och allt det här. Varför kommer aldrig någon på att så att säga köra reaktordrivet över sjön då? Så det kan man inte gärna förvänta sig då att den sjömilitära försvaret börjar skjuta sönder de här reaktorerna då. Ja. Och drar radioaktiviteten på sig själv då. Så rent
ja, om vi ska kalla det för då, taktiskt sett, vid invasionsföretaget, så är ju hela den här radioaktivitetsprocessen något märklig om den var så farlig. Ja. Ett bättre skydd än att befinna sig på en reaktordriven, alltså blir man beskjuten och träffad så här, då är det ju svårt ändå. Då spelar, det kan man ju säga så här, då sitter man ju lite skrynkligt till. Men om man då har någonting som förhindrar eller minskar viljan till beskjutning, så kan man ju misstänka att det skulle kunna vara lite positivt för själva överfarten. Jag hade gillat att segla på en båt som ingen skjuter på. Ingen vågar skjuta på, för det skulle bara bli kaos åt helvete. Ja, det hade jag tyckt var skitbra. Ja, visst. Och man skulle kunna till och med tänka sig att man armerar då reaktorrum och sådana här grejer ordentligt. Så att, och om det hände så att man blev påskjuten, så såg man till själv då att då fick man minst en ordentlig spridning på eländet. Mm. Så faller de är så dumma som de gör så. Ja, man kan tänka sig lite olika varianter på det där. Mm. Men det gick tydligen inte hem då. Riktigt, i alla fall. Någon hade glömt det. Så. En annan variant man kan tänka sig, det är ju att man kan nog inte tillåta att de där kärnkraftsbåtarna blir för vanliga. Nej, men det kan för man det tänka är svårt sig att säga till folk att de är jävligt farliga samtidigt. Ja, just det. Precis. Det finns en rad olika grejer i det här. Ja, det och det var ju viktigt det här att ingjuta skräck i befolkningen. Ja. Ordentligt alltså. Ja. Och Japan har ju varit väldigt samarbetsvilliga i den meningen då. Och det finns ju naturligtvis vittgående skäl till det långt bak i tiden historiskt. Mm. Och där har vi då till exempel Hirohito-familjen och Serafimerkorset, det här som man normalt sett bara, ja, man i vart fall delar man ut det, inte sällan i utpressningssammanhang när det gäller folk som har medverkat till att förhindra att den djupa staten exponeras. Mm. Och det här har vi tagit upp i olika vänder och vinklar. Och i USA har man inte haft så mycket i någon civil mening så där med dödsstraff. Det var mycket död annars där med kamikaze och såna här grejer. Och då hade de fått tag i då, ja, atomvapnet först då hade man kunnat köra ner de andra liksom. Då kunde de ändå skjuta ner den då när man anföll dem med plan sådär så, ja, och så vidare. Men ja, storyn blev ju som den blev, va? Men nu hur som helst, då har man i Japan då dömt den första sån här maffiabossen till döden. Och det kan man ju tycka både det ena och det andra om. Jag är rätt så mycket emot den typen av, så att säga, pålager eller straffpåföljder, eller helt mer emot det. Och man får väl någonstans anta att det här sociala arvet som finns, eller psykosociala arvet som finns i Japan, spelar en viss roll. Det var ju trots allt så här att man ända fram till andra världskriget hade alltså en stor del av befolkningen som trodde att om man tittade på kejsaren så blev man förstenad för tid och evighet. Och i det socialpsykologiska klimatet, då kan man ju tänka sig att då får man vara väldigt tydlig. Det får väldigt tydlig optik alltså, så att det blir missförstånd. Ja. Så kan man säga. Och två kärnladdningar, det är ganska tydlig optik. Om det nu var kärn, det vet vi just det, det vet vi inte heller. Det är inget vi behöver gå in på nu. Small gjorde det. Small gjorde det i alla fall, precis. Det gjorde det. Och där uppstod skräcken med hjälp av tidningarna för kärnvapnet, atomvapnet alltså. Ja. Och som vi har sagt tidigare, att inte ens ordningen på dagarna var ju särskilt seriös med avseende på Adolf Hitlers frånfälle och de här bombernas detonationer. Det är ju lite som det är här nu, och när det här går ihop sig. Ja, och som sagt, ni som kommer ikväll bör i möjligaste mån ta med er en stol. Det är nämligen väldigt fullsatt sådär. Och, ja, hon var kort på ett 50-tal stolar ungefär. Så det är till att ta med sig stol här nu om ni inte ska stå plats. Men det kan vara kul också, i och för sig. Vi slår slag för kverulansparanoian igen, det är så svenskt. Kverulansparanoia, det är ett bra ord alltså. Vi får helt enkelt se när Thomas Di Leva tar upp det första gången. Ja, och så har vi den här superpolisbilen har kommit på tapeten hit och dit. Men det är ju liksom någonting speciellt med det här att man fotograferar i 360 grader. Och speciellt när man tar någon för fortkörning som åker bort ifrån en baklänges. Mm. Då kan man ju säga att då är ju kraven på att man redan har, så att säga, en bild på den här föraren. Då. Den är ju hyfsat stor då, kan man säga. Och Hur går det då till då när man så att säga fastställer identiteten på den här föraren då och så vidare? Jo, det går till på det fina viset att på Trafikverket så sitter det stora avdelningar med människor med pärmar. Och med de här pärmarna finns det fotografier i dem då, och där finns körkorten. Och sen sitter de och jämför alla körkorten i hela Sverige då med varje bil som har kört för fort. Det är inte så att de använder biometriskt
databehandling i de här sammanhangen. Det är faktiskt inte det. Nej. För det skulle ju vara otillåtet i så fall. Ja. Och det är inte, för det är inte heller så att de skulle i så fall kunna använda de här registren lite godtyckligt till, ja, i princip vad som helst. Då finns det flera system inkopplade som också använder de här. Då kan man säga så här, då blir det rätt så mycket metadata och så vidare. Men annars kan man säga att kvantdatorerna behöver ju det här för att man ska kunna göra de här utfallsberäkningarna på olika omfall då. Och det är väl inte helt otroligt att det faktiskt har förekommit, inte mycket, men kanske en gång eller sådär. Kan det vara så jävliga, tror du? Så han gör så? En halv gång då? Ja. Alltså ingen gång, en gång, gång. En tendens till det, ja, möjligtvis, ja, någon, ja, gång, det, men det blir nog aldrig genomfört. Alltså, ja, ingen gång, en gång, en gång, ingen gång, två gånger, en gång, gång, kanske då. Så var det kanske. Ja, men två är överdrivet, så det tror jag två, inte. Nej. Det ringer inga klockor. Hur skulle det? Det ringer inga klockor. Det är nog bara en enda väldigt lång gång. Och det kan man väl säga är en lite övertydlig optik i det här. Man kan nästan säga att det bör faktiskt lända fler människor till eftertanke och kanske konstatera, ja, då att, men ändå, då håller ju de faktiskt på med registerhållning, om så bara aldrig så kort tid, va? De måste fotografera, för om de gasar parallellt och sen drar den på och sen så mäter den då, ja. Man kan ju säga att de är ju fan rena talibaner om de håller på sådär, alltså. Eller hur? Ja. Ja. Rättshaverister. Kverulansparanoia. Kanske det, ja, ja, kanske. Ja, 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 där har vi det, där, där har vi det. Ja, ja. Mm. Ja, men ja, det kan det vara, det kan det vara, faktiskt. Ja, vi ska ju inte sitta här i 2.47 idag. Nej, vi hinner inte det, helt enkelt. Ja, vi tar upp den här killen från Navy Seals som hade lite att säga på ja, sitt speciella sätt kanske. Så här. Han var ett YouTube-klipp och det är värt att titta på. Man kan väl säga att de amerikanska reguljära krafterna har plockat fram den person som torde representera någonting som kanske inte tilltalar HBQTLMR-rörelsen eller vad inte heter. Helt han heter. Nej, han verkar vara, det är lite blomkålsöron och en ganska bred näsa och en rätt trist uppsyn överlag. En, ja, ett bestämt käkparti liksom. Kan man säga. Då, och ja, så att säga, en rynka i pannan som sitter där för att den har tränat på att sitta där väldigt mycket. Den är medvetet utvecklad. Ja, det är en sån här SEAL-teamledare och han så att säga ser barsk ut. Och han förklarar nu egentligen hur amerikanska reguljära förband och enheter i USA alltså förhåller sig och ställer sig till det här som har hänt i Afghanistan. Och det som har hänt i Afghanistan är ju så att säga en teater. Vi har ju sagt det hela tiden att man från underrättelsetjänstkollektivets sida har faktiskt full kontroll på precis allting och kunnat styra det här in i detalj. Men det har inte riktigt varit syftet. Och de här så att säga glömda vapnen, de har, ja, så att säga hamnat där av en anledning. Dels är det ju exponerat så här att det här med, man ska inte hålla sig med sådana här biometriregister och framförallt inte myndigheter som är korrumperade till uteslutande delar. De ska inte ha sådana helt enkelt. Det verkar oerhört dumt för befolkningen för att det kommer in enskilda nyttomaximeringsintressen i den ekvationen som parameter. Och det är bra att låta bli. Och sen är det ju den här andra detaljen då, de här vapnen då, vem ska ha vapnen egentligen och till vilket syfte, och det vet vi ju helt säkert i alla fall, ja, att det här ja, SIS heter det, så ISI heter det, va? ISI heter det, ja, in pakistanska underrättelsetjänsthubben, ja, och man kan väl säga så här att de hade ju rätt så bra koll på talibanerna. Det var ju alla överens om tidigare. Alla var överens om att det här var CIA-understött. Det var alla överens om också. Alla var överens om att underrättelsetjänsten hade ett visst beroende av en telekominfrastruktur. Det var alla överens om. Alla är överens om att från i november 2019 så finns kontrollen över Ericsson någon annanstans än bara på Arsenalsgatan. Ja, precis. Och det här kan man ju lägga ihop då möjligtvis och få till ett litet mönster då. Och vem ska då ha de här vapnen? Ja, det kan man ju fråga. Det verkar ju dumt att talibanerna, men är det verkligen de som så? Tog dem troligtvis, och det är ju talibanerna. Och talibanerna tog dem ju. Och nu säger dessutom herr Underlivsporslin att det samarbetas med
talibanerna. Och det ska det göra. Det var till och med var så en CIA-chef som var över och snackade. Ja, det så var det också. Så var det också, ja. Men det här dådet som hände i Kabul. Ja, alltså det är helt fantastiskt. Alltså först får då talibanerna en flock militärt material, kan vi säga. Ja. Och då tycker ISIS att fan, nu smäller vi några bomber i Kabul. Ja, och så tar de på sig det där. Ja. Och alldeles man, efter så kommer Svenska Dagbladet ut och säger att det finns en grupp som är mot både amerikanerna och talibanerna, det är IS. Nu anar vi, lite grann så här att man kommer att göra IS till en syndabock i de här sammanhangen. Och man kommer att sekularisera talibanismen, eller vad vi ska kalla det där för. Och det kommer visa sig att den är inte alls så jävlig som det är sagt. Jävligheterna kommer finnas hos. Talibanerna har säkert rensat sina led högst betydligt och håller på med det. De har ju själv sagt att de sista 20 åren så har de lärt sig och utvecklats. Ja, vad är det de har lärt sig för någonting? Exakt, och vart har de utvecklats? Och varför, det blir ännu mer extremt. Varför tar ISIS på sig det här? Och så mycket kan man ju vara helt övertygad om att Ramzan Kadyrov, han vet ungefär vad ISIS är för någonting. Ja. Det finns nog en och annan tjetjensk underrättelsetjänsteman infiltrerad i IS för att så att säga leda förloppen i rätt riktning. Sen må det vara vad det är. Ja. Men det är också så att det är också kvantatorer räknat på. Och det är gjort på det mest effektiva sättet, alltså med högsta verkningsgrad i förhållande till insatsen. Så är det också. Det kommer inte att gå att göra det här. Man kan säga det friktionsfritt. Och det här är välpaketerat alltså. Det är nog för jävla välpaketerat helt enkelt. Absolut. Det är liksom ingen snack. Ja. Och vad ska vi säga? Det här med Blackwater och Erik Prins kan man ju säga. Och det här med att skapa privata arméer. Och man får nog tänka sig att Erik Prins har pratat med Donald Trump. Ja, det har han. Det vet vi faktiskt. Och om man ska se det ur de omgivande perspektiven, sekventiella utveckling, så kan man ju säga att man var i alla fall tvungen att spela ut det här fram till valet. Och över valet och över stormningen av Bastiljen, höll jag på att säga. Kapitolium. Ja. Det, så måste man ju göra. Då måste man ju ha så att säga en planläggning, för det är en strategisk planläggning. Och sen måste man naturligtvis ha en planläggning för de efterföljande förloppen också. Mm. Till exempel, vad ska hända i Afghanistan? Och hur ska man få en så att säga politiskt trovärdig utveckling som gör att människor faktiskt kan förstå det? Hur skapar man den optiken? Nu ser ju alla då att det är ISIS som är idioterna. Talibanerna är ju snälla, och för övrigt var det CIA som låg bakom talibanerna från gammalt sätt då, så att säga, med då Zygmunt Brzezinski och de här som har hållit på och seglar runt i de där sammanhangen. Och det är väl rätt så bra att tänka efter nu och inte rusa med första känslan. Mm. Och naturligtvis så visar då Erik Prins sin, så att säga, profithunger så tydligt det går, för att verkligen exponera då att det här handlar om att tjäna pengar på krig, och det finns ju liksom ingen lojalitet i form av offervilja, utan märker folk att håller på god helvete, då skiter de i och drar, va? Så legoknäktar är ju till syvende och sist inte mycket att hurra för. De är bara bra mot, så att säga, underlägsna människor, alltså. Så har det alltid varit, och så kommer det alltid att vara. Och de är ju dessutom aldrig pålitliga, eftersom du har köpt dem, så det kan ju någon annan också göra. Och förr eller senare så köper de sig själva. Mm. Ja, och Blackwater-chefen då, Erik Prins, han finns ju i Kabul såklart, och tar förstligt betalt för att ta folk därifrån. Och det gör ju att man kanske människor får en känsla av att det där är ingen sådär jätteseriös verksamhet som är till för alla. Så länge han tjänar pengar, men sen så skiter väl han. Och ska då vederbörande hyra ut legoknäktar till amerikanska staten. Det verkar det vara liksom en seriös kille det här. Alltså, Men det, optiken är som den är, som sagt, på, och den som tycker detta är okej gör väl det då, men... Men, ja, det är till för att väcka döda nu ungefär. Det är den nivån på det här faktiskt.
Och Sverige höjer sin militära beredskap på Gotland om ifall att talibanerna skulle komma flygande på flygande mattor. Ja, eller kamelerna kommer simmande. Flygande kameler. Och ja, först kommer flygflottiljen med mattorna. Då, det är täbrismattor ofta. Och sen kommer det specialdresserade simkameler. Va? Ja, simkanelerna. Ja, precis. Det är så. De har luft i pucklarna, har jag hört. Genmanipulerade. Ja, precis. Det är så. Ja, och då höjer Sverige den militära beredskapen. Och om ni hade ju till och med ett litet vers om det där. Vi hade ju marinkår nu också, såg jag. Ja, det var det. Den var lite fin. Marinjärerna kanske de hette. Svenska marinkår. Ja, lite gulligt sådär, faktiskt. Ja. Men det fanns la marinkår i för sig i landet, men de var väl kanske någon annan alltså. Jag vet inte. Jag tror det. Och vi ska inte tala om de här grejerna helt enkelt, om Bofors och Krupp. Va? Nej, för nu ska vi vara snälla. Ja, precis. Vi var inte med när som krutet fanns upp. Och tror inte riktigt. Det kan smälla. Inte kan smälla. Nej, precis. Jag får tala om licenser. Licenser, ja. Det har ju då Bofors i farten redan för länge sedan. Noga räknat så är det lite äldre än vad man i den här filmen som vi delar, som vi tycker är lite rolig då, som om man tittar bakom här och bakom oss, så står det ju då rätt mycket sådana här böcker om då just Bofors verksamhet med de här kanonerna och så att säga eldledningssystem och sådär på gamla kryssar och sådär, som man som litet barn tyckte var väldigt roligt att veta om. Det gjorde man inte om man var lite mer normal. Jo, men du har aldrig förstått skärmen med bra eldledningssystem. Nej, jag erkänner det villigt. Jag har aldrig förstått skärmen med kanoner och kulor och krut. Ja, det där eldledningsradar, alltså det var ju... Ja. Det var ju bedrövligt när man kom till armén sen, kan jag säga. Det var inte så mycket jävla eldledningsradar. Alltså shit, då var ju kliva ner på stenåldern igen. Men okej, det var ju bra att känna till hur det fungerade lite grann i alla fall. Ja. Men, och det fanns Boforskanoner där också, ska jag säga. Jag vill inte sticka under stol med. Ja, det fanns det. Mm. På tal om licenser alltså. Den här, vad ska man säga, luftvärnskanonen då, 40-an. Den är 40 mm då, kan man säga. Så den är ju väldigt famös då. Och det är ju ett enormt system som har utvecklats. Och det här systemet då kring den här 40-an har ju olika uppgraderingar och sådär med granaterna och så vidare. Det är alltså otroligt effektivt. Och vi har väl inte pratat så mycket om det, så vi borde ta det ett par timmar faktiskt, tycker jag. Jo, det är väldigt intressant alltså. Det är faktiskt en mållåsning. Ja, grej, alltså jag måste ju säga, jag har ju ändå lärt, jo, det är inte ointressant, det är det inte. Det är inte ointressanta grejer så där så. Det är mer intressant idag än vad det var när jag var 20. Så är det. Mm. Alla går inte och lägger sig folk när vi pratar om kanoner. Nej. Det är när vi pratar om båtar när de går och lägger sig. Ja, då, då sumlar de till. Ja. Liksom. Nu kan ni prata om era båtar. Ja, tack. Ja. Men i alla fall, den här var ju så spridd över hela jorden. Och det var ju inte så att Boforsfabriken där som hade hållit på sedan 1919 då, och tillverkat fältartilleri åt Krupp då. Mm. Som det var ju det Carl Gerd dog sikte på. Och det, Gustav Krupp von Bohlen vittnar i olika sammanhang om det här. Och han visste ju det, för han hade ju den. Han visste det faktiskt. Ja, precis. Det var ju liksom, han visste ju det. Ja, och det här var ju liksom någonting som gick ihop rätt så ordentligt. Och det här, så att säga, inblandningen i den här IG Farben-verksamheten från svensk sida, den har ju så att säga tonats ner lite grann. Och det kanske man möjligen kan ha lite förståelse för, sett till vad den egentligen var. Va? Ja, precis. Och ofta i de sammanhang när man gör då, så att säga, utredningar, för det gör man oberoende utredningar alltid då, i de här sammanhangen när de börjar höra att det misstänks massa saker, så här, då blir det en oberoende utredning. Mm. Och med ett utredningsdirektiv då. Och den blir oberoende nog alltid med samma resultat. Va? Det finns ingenting, och sen avslutas det alltid med någon form av lite notis eller någon liten antydan om att det finns ett behov av att vidare utreda ämnet i fråga. Man skulle kunna kolla lite till, men vi skiter i det. I två fall så kan man ju säga att det är det Stella Polaris och Stats offentliga utredningar 1909-20, så är de ju faktiskt lite imperativa i den saken. Alltså det måste eller skall göras. Mm. Det är så. Och det beror så kanske på att alla vill inte ha den här skiten på sina manschetter. Alla är inte lika, så att säga, moraliskt vidlyftiga som då till exempel Nyamko Sabuni och Ulf Kristersson förefaller vara. Det är helt enkelt många som inte vill stå för vad de
gör och vad de har gjort. Men den här automatkanonen, hur som helst, den var spridd över hela världen. Och USA, de tillverkade blyga 60 000 stycken av den då. Och de betalade ju alltså licensavgifter. Ett gammalt känt system då, det här med att betala för andras idéer då. I någon form av immaterialrättsligt grundad process. Det är som det är med den saken, och det är gammalt som fan då. Mm. Och en annan sak som är gammal som fan, det är ju Sokrates. En sak som inte är fullt så gammal är en sida som, eller någon som heter Santa Surfing som är en med, som har 202 557 prenumeranter och skriver nu kort sagt, eller kopierar då från Sokrates 17 och vad ska vi säga? Ericsson i ropet, det är modernt. Ja, det handlar ju alltså om BBC och Redby och Redby, det hette ju Ericsson till men det var något, det var ett underbolag så att det här börjar man ju upptäcka och när folk som har ett par hundratusen följare då, när de publicerar sånt, så då blir det liksom en genomslagskraft som är lite annorlunda. Och där kan vi se att vi befinner oss ungefär i det brytkorset eller den här inflektionspunkten där det här kommer bli helt annorlunda. Och det kan vi konstatera att det blir. Och det är alltså tillsagt på rätt många fronter eller många, eller ur många perspektiv på olika positioner, att man nu ska samverka i det här. Och det blir naturligtvis ännu dummare i Svenska Dagbladet när vaccinjättarna höjer priset. Igår var alltså dagen när vi fick en artikel i Svenska Dagbladet om vaccinjättarnas vinstmaximeringsintresse. Ja, en tredje boosterdos för att stoppa delta innebär en rejäl boost för vaccinbolagens ekonomi. Främst stärker nu tungviktaren Pfizer sitt grepp om marknaden. Så här ska vinsterna maximeras, inleder man med underrubriken. Till saken hör att de just blev godkända av FDA. Ja, vilket vad jag förstår innebär att de har 2 veckor på sig och visa en innehållsförteckning. Nej, men så är det va? Ja, det var jag förstår. Mm. Men något annat som var lite roligt också, alldeles innan vi satt oss här så hörde jag Trump sa något om Pfizer och att de kontrollerade Amerikas läkemedelsmyndigheter. Ja, han sa det. Du menar som i Sverige? Med att, ja, som i Sverige. Som Läkemedelsverket som kontrolleras av... jag trodde det inte var så i USA. Nej, ja, det kan man tro, men... Men de kanske är beroende av informationsflöden och såna här grejer också. Det de här läkemedels... Kan de ha. Kanske det kan vara så. Men sen Trump är ju å andra sidan känd för att ljuga och vara orange och dum. Och, ja, men precis alltså. Ah, vi får la se. Ja, och på tal om då Siri Fonessen höll jag på att säga, men det sa jag inte. Nej, det gjorde jag inte. Precis. Och vi säger Claes Friberg istället. Mm. Och då menar vi inte, han är väl inte släkt med den andra Friberg som är gift med Magdalena, är det han inte? Nej, så illa kan det inte vara. Det får finnas någon jävla hej på stolligheterna. Jag vet faktiskt inte heller, men bara... Hur som helst, han lämnas i uppdrag av privata skäl, uppger inrikesminister Mikael Damberg vid en pressträff. Ny chef för Säpo blir då Charlotte von Essen. Och det här med Säpo är ju någonting mycket speciellt och vi är på väg att, precis som en rad andra länders underrättelsetjänster, hamna i ljuset av verkligheten när det gäller den verksamhet som har bedrivits rent historiskt. Och det är i det svenska fallet inte mindre speciellt än någon annanstans. Nej, och här, dessutom har vi här, alltså det är alltså inrikesminister Mikael Damberg här som vid en pressträff säger det här då. Och Säpo är vad jag förstår underställd inrikesministern. Och om det om det är så, då är det ju en helt opolitisk polis alltså, säkert. Ja, men så måste jag. Det är helt lysande alltså. Ja, men eller hur? Det är fantastiskt. Ja, genialiskt. Ja, man får nästan intrycket av att det är meningen. Snudd på. Ja, då vet vi ju det. Då måste det vara bra. Ja, det är klart. Ja. Om någon hade tänkt att det skulle bli så det blev så, då måste det vara bra. Ja. För någon.
Ja, och ja, vad ska vi säga? Oron är stor med elförsörjningen i många av landets kommuner. Och en ny rapport säger det. Det kom tillbaka till det med el, ja. Ja, precis. Det är lite sådär. Och ett exempel är Robertsfors i Västerbotten som går miste om uppemot 2000 nya arbetstillfällen. De är ju bara 16 som bor där, men i alla fall då. Jag hört att de bara dubbla. Det är 8 till som är på väg att flytta dit, men nu kanske inte skiter sig, för då hade de blivit 24. Va? Uh-huh. Och efter att kommunen på grund av elbrist tvingas tacka nej till ett utländskt bolag som ville etablera sig. Det här är ju lite så här. Ja, vad fan ska vi säga? Vi kan säga att det är optik. Det är tydliggörande i alla fall. Ah. Ja. Men har de inte mycket el där uppe då? Liksom med sin vattenkraft och såna här grejer? Ja. Man tror det. Man tror det. Men det har men de kanske transporteras den annanstans. Ja, vem vet, vem vet, vem vet. Det kanske ges bort i rabatter. Kanske inte ens, det kan vara så. Man får inte betalt för den ens. Det kan vara så också. Det kanske är någon liksom riggad grej överhuvudtaget där. Ja, inte elmarknad och el. Nej, så det är lite för stort. Nej, det är lite stort. Ja. Det skulle ju någon ha sagt. Ja, exakt. Det, också. Ja, det hade tagit fyr i helvete då. Mm. Nej, vi ska nog inte sprida för jävla grova konspirationsteorier. Nej, men precis. Vi får hålla oss lite. Ja, precis. Mm. Nej, vi får inte sväva i det blå. Nej. Andra som svävar i det blå, eller annat som svävar i det blå är sånt som är anknutet till rymdbasen i Kiruna. Mm. Där man har ett flammande intresse numera i olika såna här gångar. Mm. Och det beror på att det brinner sådana här raketbränsle då, kan vi väl tänka oss. Det är väl brukar vara det som brinner när raketmotorer fattar eld. Det är ju hyfsat eldfängt faktiskt. Ja, men precis, precis. Mm. Och ja, hela den där verksamheten är ju höjd i ett mystiskt dunkel, skulle man kunna säga. Man säga. Det känns som att det finns en hel del hemligheter i de sammanhangen. De har nog inte talat om allting som händer och sker där. Och det har säkert hänt några saker som ingen har talat om. Ja. Det kan vi tänka oss. Och det är väl eldfängt värre och tecken i tiden då, kan vi väl säga. Sådär. Mm. Jaha, det är väl, ja, vad ska man säga, det här angående, vad är det, Joe Biden där, eller vad är det för någonting? Kommer vi ihåg det ens? Vad han gjorde, den här Brett Baer. Men var inte det när talibanerna sa att... Just det! Jag vet inte om det är det. De hade ju ingenting med samma bin Laden att göra. Just det, så är det, ja. Men om inte de, då innebär ju det att de invaderade Afghanistan på lite, vad ska man säga? Lösa grunder. Ja, men det verkar vara så, va? Verkar det var inte han, George Bush? Bush, ja. Bush. Ja, ja. Ja. Ja, nej, alltså det är ju... Ja. Ja. Det är som det är det, faktiskt. Det kan man säga så här, det blir lite surt att hantera nästan opinionsbildningsmässigt. Mm. Lite bakstegdär. Och då kan man ju säga så här, att, men Sverige har ju ställt upp på det här. Lyckades inte den svenska underrättelsetjänsten ha något begrepp på de här frågorna egentligen? Vad ska vi med det här till? Har de inte lyckats se någonting viktigt här? Har de lyckats släpa in svenska soldater och svenska förband i sådana dramatiska ofredsförhållanden som vi har sett prov på genom våra ärliga, upplysande medier? Mm. Och så vidare. Ja. Det här är ju inte klokt, alltså. Nej. Det känns som att vi blir lite lurade, helt enkelt. Smålurade, så. Ja, absolut. Mm. Lite smålur, liksom. Ja, lite smålur. Ja. Och det här lilla småluret är någonting som drar då ett visst skratt till sig. Ja. Vårt lilla smålur. Och den nivån vi befinner oss på, det är någonting som nu börjar röna internationellt intresse faktiskt. Och det kan man ju säga, det kan ju tyckas lite trevligt, men det behöver ju inte vara trevligt bara då, när då utländska, eller anglosaxiska journalister, ska jag säga, för att hålla oss lite historiskt kopplade, som säger så här, att en svensk journal, eller journalist då, säger vi som använder rätt ord. Prestituerad. Ja, precis. Då... Man hävdar då i Breitbart att det faktiskt finns svenska journalister som är så in i helvete tappade. Va? Mm. Så att de säger helt enkelt att det är klimatförändringarna som hjälpte talibanerna att ta över Afghanistan. Och jag önskar att det där inte vore sant, alltså, att det fanns svenska prostituerade. Men jag har själv läst artikeln, jag kommer inte ihåg vad hon heter. Erika, va? Ja, Erika heter hon, SVT. Erika, du har en spännande framtid framför dig.
Ja, men då ska vi säga att det är Erikas försvar att det kan ju vara så. Det kan det vara. Att Erika faktiskt har en anledning till att säga som hon gör, som inte är den att hon är eller totalt moraliskt havererad eller... Det kan vara så. Ja, vad ska vi säga, ruskigt korrumperad kan vi säga, eller komplett idiot, och det finns en möjlighet till då i de här sammanhangen, och vi håller dörren öppen för det, ja, gör vi det, precis som i Kent Werners fall. Det här är benefit så att säga of a doubt, alltså. Det är den breda massan som måste hänga med, och det är det här gamla vanliga tråkiga exemplet med de här 3% och 17% blir 20% och med 80%, fast det är ju kopplat, det är ju inte bara endimensionellt det här, det är ju kopplat på fler sätt om man säger, så det måste gå till så här, det går inte att göra på något annat vis om man ska få det här att vända, och ni märker ju själva nu när ni själva kunna konstatera att ja men titta nu kommer han och nu passar det liksom, ja men det här med underlivsporslin, det lär ju för det första inte komma från ett annat land som inte pratar svenska, det kan vi ju vara rätt så säkra på liksom, och så vidare, när det här då så börjar komma som öppna kvittenser i de här sammanhangen, ja men då är det ju som det är också. Mm. Det är helt jävla säkert. Sådär. Och att vi ser lättklädda ut, eller fritidsklädda som man sa förr. Ja, precis. Mm. Det beror på att vi har satt på oss våra resekläder, för när vi har slutat med det här, just det här myset, då ska vi sticka på sekunden helt enkelt. Faktiskt. Vi ska bara plocka ihop datorerna. Mm. Ladda upp lite ska vi göra också sådär. Mm. Det har aldrig varit så billigt att låna. Tänka sig. Ja, det är fantastiskt. Kan det ha med det här att göra? Kan det ha med allt det här att göra? Nej. Kriget mot terrorismen, hade det med det att göra? Att det nu aldrig är att så? Att det skulle ha med ekonomi att göra och sånt? Nej. Nej, jag vet inte. Det vet jag inte. Det är inte det där med offentlig som... konsumtion har ingenting. Ja, nej, alltså det är inte mycket som går kopplat till ekonomi, så jag vet inte hur vi ska lyckas med det där. Vi får säga, låna ju ekonomi då. Så, men vi ska koppla ihop det med massa krig och grejer och naturresursflöden. Den och... där Fyllmilmilusch. Fyllmiller heter han, va? Fyllmusch. Nej, Fyllmilch. Ja, precis. Ja, vi har ju varit lite sparsamma med... Och så att säga, dela saker i de där sammanhanget. Det har ju varit väldigt så här, hög känslostämning på de här ambitionerna att förklara hur giftigt allting så hit. Men nu har alltså Fylmers kommit på att det handlar om ekonomi, dumskalle. Ja, sa han till sig själv. Han har blivit konspirationsteoretiker. Ja, men så kan man säga. Så är det. Ja, kverulansparanoia, ja, det är vad han lider och om. Man kan väl säga så här, att det handlar om att det är centralbankerna då, har han kommit på. Nu vet ju vi att den mekaniska kopplingen till bankernas långivning är sådär, men därför Fylmers han har inte kommit in. Men det kommer, det kanske kommer. Det kommer nog sådär. Vi, som sagt, vi har en lite annorlunda situation här. Man kan tänka så här, vi hade ju centralbanken stund innan de andra hade, kan man ju innan säga. Innan de andra hade det. Alltså en stund innan, inte sådär, utan en vet, stund liksom. Ja. Med stort S alltså. Mm-hmm. Och då kan man väl säga så här, att det här har aldrig varit så billigt att låna. Det hänger ihop med banker, tror jag. Det hänger ihop med centralbanker. Och om Fylmers nu med sina, så att säga, annars rätt tappra då covid-19-ambitioner då, i olika sammanhang, så att säga, nu helt plötsligt börjar prata om att det här med centralbanker, ja, så kan vi säga så här, det har faktiskt att göra med att det aldrig har varit så billigt att låna. Mm. Och det beror alltså inte på att bankerna inte vill tjäna så mycket pengar som möjligt. Nej, det gör det inte. Så är det. Och ja, vi håller oss vid det. Vi ska sluta med de här förtydligarna, så nu blir det sarkasm ända ut. Liksom. Får ni tänka till själva om vad vi egentligen menar för någonting här. Ja, hur som helst, någonting som inte man behöver vara så väldigt sarkastisk om, det är att det är ännu fler i hål upptäckta i Estonia. Det där tar ju aldrig slut. Liksom. Nu är hålen så långa och stora, så jag vet inte. Jag tror att en vacker dag när de simmar ner så är båten borta, för det är bara ett hål alltihop. Som man hade. Det är så antimateria nu. Det där är ju en jävla soppa alltså. Det där är ju som sagt vad det kommer att leda till. Och blir exakt vad vi har sagt det kommer att leda till. Det kommer att bli belysning på verkligheten i det här landet därifrån. Ur en rad olika perspektiv. Det är så många saker som konvergerar i den punkten och det utvecklingsförloppet. Så det blir ju faktiskt... roligt helt enkelt. Och regeringen ger ju som sagt grönt ljus för utökat kärnavfallslager. Vi tog väl en aspekt på det där om den nya generationen som reaktorer kan köras på det här avfallet. Vad säger det om efterfrågan?
när det gäller det här kärnavfallslagret. Det kommer ju bli liksom en bländande affär helt enkelt i så fall. Det är många andra så att säga ekonomiska aspekter på det, som till exempel så att säga, man kan väl tänka sig att det blir ett efterfrågeöverskott på bränslemarknaden till exempel, de, som normalt sett försörjer sin energi, sina energibehov med kolväten då. Så det kommer ju bli lite knackigt helt enkelt. Det kommer att säga så här, det är en stor risk att olje, eller så att säga, bensinpris och dieselpriset stiger i skyn vid det tillfället i alla fall. Det kommer inte ha någon större politisk trovärdighet, och eftersom man samtidigt i de här sammanhangen då konstaterar att nästan att kofisar och bilutsläppen är ju ungefär lika farliga bovar. Och när man har kommit till att vi måste avliva alla djur för det blir så mycket koldioxid och så vidare så här, då är det ju vad det är helt enkelt. Och det räknar ni ju ut direkt naturligtvis, och då blir det inte mycket att kvar och slutförvara och inte mycket att bryta, anrika och så vidare, och recycling i modellen alltså i det här. Och det är bra tills alltihop är borta. Det gör ju inte så mycket då. Nej, det gör ju faktiskt inte det. Det är ju liksom rätt så bra faktiskt. Ja. Jaha. Ja, om nu avfallet är ett problem så måste det ju vara jävligt bra om det är borta. Precis. Ja, och då är det inte så bra om man har låst in det på ett sätt så aldrig någon ska komma åt det. Det blir ett stort jobb för en själv också. Va? Ja, sådär. Och, nej, bättre att ha det lätt tillgängligt. Ja, det är det bättre. Som precis. Så är det nog. Det är ett faktum skulle vi vilja påstå. Jaha, det är dags att höja beredskap som sagt, det har vi sagt. Och det är den stora ryska militärövningen. Jag vet inte. Då gäller det som sagt, att skydda sig. När den svenska marinkåren övar som sagt. Och visst. Ja, om ni. Ja, om vi gillar ni. Omni. Alltså. Sådär, det är ju fylligt. Ja, men visst. Omni, det finns ingen svensk marinkår. Det gör inte. Omni tycker för övrigt att Samsung kan faktiskt låsa tv-apparater på distans, har man då meddelat från Samsungs sida. Och ja, vi kan väl bara konstatera att i övervakningssammanhang så kan det ju vara praktiskt att ha det så att säga. Det kan det vara, men kontroll. Så skulle de aldrig, nej. Det hade naturligtvis kunnat vara väldigt praktiskt att göra som du säger. Men precis. Men det är det ingen som... Nej, men exakt. Nej, alltså, exakt. Nej. Varför skulle de vilja göra men precis, något? Exakt. Och vi har Facebook som uppges överväga en kommission. Det måste vara en oberoende kommission. Klar. Ja. Ja. Hur skulle det annars se ut? Det handlar ju för fan om politiska val. Vänta nu. En oberoende, fast det ska inte handla om politiska val. Eller ska, jag vet inte. Är alltså, oberoende av politiska val? Jag frågar med de här oberoende utredningarna. Här, men det är oberoende alltid, av vad? Är, ja, exakt. Vad fan är det de är oberoende av? Eller rättare sagt, finns det ingenting de är beroende av? Så det är bättre uttryck. Ja, precis. Ja, de här oberoende utredningarna, de måste vara beroende av någonting. Ja. Så men det är lite grann sådär, alltså det är faktiskt... Annars har de inte påpekat att de är oberoende. Det är jävligt svårt att veta vad människor tänker rent exakt sådär, men en sak är helt säker. Det är jävligt mycket svårare att veta allt de inte tänker. Så är det också. Uh-huh. Och det här är ju lite tjusigt det här med politiskt oberoende då, kan man säga, Facebook i de här sammanhangen. Och kanske möjligen flaggar man lite för att man på något vis är tvungen att omvärdera så att säga den organisationens borde omvärdera eller vad man ska säga. Ja, men kanske så. Ja. Ja, lite förändringar helt enkelt. Ja, det står för dörren låter som. Verkar så. En sten som gick upp i rök. Den har inte jag pratat med dig om, men den är bra det där klippet tyckte jag. Nej, jag kollade faktiskt aldrig på den. Nej, just det. Du ser, det handlar om Kung Björn och rökstenen. Och det var lite intressant. Det som var intressant framförallt var ju inte bara liksom själva den information som förmedlades, utan så att säga lite grann metodiken bakom tankarna hos den här människan som hade gjort den här filmen. Och där kan man säga så, när han då bryter skiffret på den här rökstenen, så måste man ju faktiskt säga att det är möjligt att Dick Harrison och dem, för det ger inte jag Dick Harrison i den meningen, för han är som jag bedömer en rätt så att säga, han lever ett visst själsligt armod faktiskt alltså ur känsloperspektivet så den här figuren, han tänker ju på ett helt annat vis, och jag tror inte att Dick Harrison är ingen skifferknäckare om jag säger som så, va? Han har inte den fantasin så vitt jag kan bedöma den saken. Jag kan ha fel, men i alla fall det här killen, han har faktiskt lite känsla för språket också, så att säga, lingvistiken, hur egentligen den här rökstenen är upp
uppbyggd och vad som egentligen står. Och de vanliga historieskrivarna har ju då beskrivit vad som står på den här stenen då. Och det är ju som av en händelse på så vis att det inte fanns något stort Svealand på det viset. Och det var ju liksom inte den här historien där, om vi säger så här bakifrån, om vi säger från Kristi födelse fram till 800-talet, det är ju liksom en period där svensk historia är beskrivet på ett, om vi ska säga, lite torftigt sätt helt enkelt. Myter och legender. Ja, det är ju hur fattigt som helst alltså. Och det är av en anledning, för det skulle liksom inte passa in i den så att säga historiekonstruktion som har satts, den har satts på börjar där någonstans. Alltså. Det passar inte in. Det passar inte in på det här, hur man då så att säga, hur man bedrev handelslinjer och hur det här till exempel vid Konstantinopels fall och så vidare, när man tvingade mer eller mindre då, ja, man fick segla genom Östersjön för att komma österut sen då. Man ville inte liksom, det här har ju liksom hela tiden handlat om de här strategiska naturresursflöden eller strategiska förträngningarna, kontrollen över dem, och det har ju den här killen då som har alltså dechiffrerat den här rökstenen då, han har ju liksom fattat det där. Och det är ju liksom samma principer, alltså det moderna kriget må ju bestå av de här sakerna, men bestod ju då också av egentligen då, fast det var en helt annan fördelning på det här. Ja, alltså, det är annan teknik men det var ju alltid naturresursflöden. Ja, det var ju liksom den ekonomin då i den delen och så vidare, och det handlade om kommunikationen. Och sen i annat, i sista hand fick man ta till svärdet, va? I det där. Men det har ju aldrig varit någon riktigt praktisk lösning, för det är liksom lite kraftödande över tid att hålla på med den typen av verksamhet, och det är inte särskilt ekonomiskt på det viset. I så fall måste man då kontrollera båda sidor av den här ekvationen i kriget och sen förse dem med saker, krigsmateriel då, så där ska man ju hålla på med det där. Men det går inte så här, kan man hålla det bubblande? Då går det ju inte att göra att någon vinner heller, då måste man ju ha det här på en lagernivå som drar ut på tiden, och det är ju liksom lite komplicerat det där. Jaha, men det blir nog mycket med den där vikingatiden, och han är mycket riktigt inne på det här som vi har varit inne på med Anskar och det här naturligtvis. Mm. Han kommer till det, vi hade idén om att man skulle ta det här från ett lite annat håll, men det här var ett väldigt trevligt sätt tycker jag, att ta sig an den beskrivningen som faktiskt gäller verkligheten som har varit tidigare. Får se, tidigare. Jag hittar tiden och tittar. Ja, du har ju tid, du kan ta det ikväll. Ja. Det är bra att minnas till exempel att man har skrivit sådana här små ordrar under våren 2018, exekutivordrar alltså. Och ja, grejen är ju också president att även 12 då så skrev ju Obama också. Ja. Så faktiskt Trump kan stå på det när han gör som han gör. Precis. Och ja, vad ska man säga? Det är väl någonstans så att den före presidenten Donald Trump påverkar amerikansk politik fortfarande. Så är det ju. Mm. Han gör väl det ur ett opinionsbildningsperspektiv åtminstone. Det är uppenbart, det är många som följer vad han uttrycker och så vidare. Det är ju inte så att säger han någonting så rapporterar ju svenska medier det. Så är det. Så i någon mån så spelar han en roll. Den rollen kan vara större eller mindre än vad man förväntar sig. Mm. Den kan vara annorlunda än man tror. Det kan den också vara. Mm. Så är det. Den kan vara en del av en långsiktig strategisk planering som faktiskt innehåller all utveckling vi ser framför oss idag i princip. Det enda utrymme som finns kvar för två schackspelare med 7 drag kvar, båda vet hur det ska gå, det är att möjligen ställa till en friktion som gör att handlingsfriheten rubbas någon del. Man kanske förbättrar situationen, men nej, i det stora hela, det kommer att bli som det ska. Det finns inte en möjlighet i annat, faktiskt. Mm. Och så har man vetat att det har varit väldigt, väldigt, väldigt länge. Jaha, vi slog ett slag för Hitlers samtal i Finland med Gustav Mannerheim. Mm. Och det kan man väl säga. Ja, det var en gång så att Hitler åkte dit, och vi har ju förklarat det här med hur det här sitter ihop med inte operation Ajax höll jag på att säga, men Stella Polaris då, och vad den verksamhet som har bedrivits i det här, och det är ju så att säga inte jättesvårt att hitta
hitta familjen Wallenberg i de här sammanhangen. Det är inget svårt att hitta Hörningsholms slott. Det är inte svårt att hitta vilka man har sålt eller handlat underrättelsetjänstmaterial med eller information. Mm. Och ja, jag vet inte om vi ska sitta och älta det i någon timme här nu. Det ska vi nog låta bli kanske. Ja, det här kan ju läsa in er på. Det är bara att ja, om ni söker på Gertrud inom situationstecket Kalle Wallenberg, hon kallades för det alltså, och ja, då får ni upp allt det här. Det kommer som ett rinnande vatten. Ni kommer få upp C-byrån, ni kommer få upp Tede Palm, ni kommer få upp Birger Elmer, ni kommer få upp Olof Palme kopplat till det här. Tenberg. Ja, ja. Ni kommer liksom ja, få upp hur mycket kopplingar som helst mellan Tede Palm och Wallenberg. Mm. Och det här är, och ni kommer få upp Reinhard Gehlen, ni kommer få upp kopplingarna till nazistiska underrättelsetjänsten, ni kommer få upp kopplingarna till den västtyska underrättelsetjänsten, ni kommer få upp kopplingarna till operation Ajax och Paperclip också. Det kommer att bli en massa kopplingar, och ni får upp den här soppans roll för det kalla kriget. Alltså, började nysta i det där, så kan du hålla på ett tag. Alltså. Ja. Och allt det här finns sammanställt då, i, och det är väl kanske ingen stor eller mening med att vi sitter och rabblar det där igen här nu, eller läser innantill för att få upp tempot. Men ja, som sagt, det är dags för att vad tog den där vägen då? Vart ingen länk på den? Ja, och det var i alla fall så att man ansåg någonstans ifrån här att NATO-länder som har varit inblandade i försvarsalliansens insats i Afghanistan har en omsorg. Det är EU-kommissionen bara som ansåg det. Ja, precis. Och det gör ju naturligtvis att det blir ju fantastiskt bra att man har en omsorgsplikt och borde ta emot afghaner som befinner sig i fara som flyktingar, säger en talesperson för EU-kommissionen i AFP. Och vi har en plikt att hjälpa de som är utsatt för särskilt stora risker i Afghanistan, oavsett om det är före eller efter deadline. Och man kan säga så här att... Det blir de glada. Det blir entusiasmen måste vara oerhörd hos norrmännen. De måste ju tycka det är toppen. Så är det. Det blir papp. Och det här är ju liksom, det är en paragraf 4 helt uppenbart. Alltså det gäller solidaritet då med medlemsländerna inom Atlantpakten. Och det måste ju vara givet alltså. Mm. Och nu har ju faktiskt, de har ju på fötterna i USA, de har ju pröjsat redan. De har ju betalat räkningen. Mm. Så de behöver ju inte ta emot så många afghaner. Så det måste ju de andra göra, det blir Europa alltså. Ja, och några har tagit emot många, andra har tagit emot färre. Och liksom yta och såna här grejer. Så det blir till att ta emot lite där för norrmännen alltså. Det ska in lite afghaner, antingen de vill eller inte. Det har att göra med det här NATO-åtagandet helt enkelt, NATO-medlemskapet, som ja, kanske möjligtvis kan bli någonting som människor tycker är lite märkligt egentligen att de är med i det där. Ja. Och sett ur det historiska perspektivet så får man väl säga så det där var inte så jävla lyckat egentligen. Nej. Nej. Och kopplingarna till Norge då, det är vad det är, kort sagt. Ja, en immaterialrättslig gigant överhuvudtaget, det där med immaterialrätten är ju liksom som det. Ja. Kasper Björner, ny vd för Stim alltså. Det är de här som har patent på låtar. Och man kan ju tycka att ja, att inte få sätta olika toner i en viss ordning och i kombination av instrument och såna här grejer. Det är ju mycket speciell pryl alltså. Att så att säga, gränssätta andra människor. I den meningen. Har jag nu köpt en skiva med musik på? Får inte jag spela den i min affärslokal då utan att betala en tredje part pengar för detta? Vad fan, jag har redan pyntat den en gång. Alltså, det är så jävla dumt så liknar ingenting. Jag vet, när jag öppnade min första tatueringsstudio, det tog bara 2 minuter, så kom Stim och skickade papper och tyckte jag skulle betala. Så jag skrev ju med en stor tuschpenna på bara när jag arbetar ska det vara tyst, vilket var en stor lögn, för jag jobbar helst med musik. Men jag hörde aldrig av dem överhuvudtaget sen efter det. Så jag menar, det är vad det är, bara fan. Det är bara så här, det är de stick för fan. Så gör jag tog det lite hårdare en gång faktiskt. Det är jag helt övertygad om att du gjorde. Du hade en större lokal än vad jag hade också. Ja, men det var ju liksom riktigt allvarliga möten där på Stim, va? Och vi hade liksom
Det var liksom ordentliga ideologiska diskussioner i den här frågan om egentligen vad som var rimligt i de här olika perspektiven. Och det blev naturligtvis en förlikning då. För jag var lite envis och sa att det slutar inte med det här. Ni kan ju göra vad du vill. Liksom. Ska jag fan leda till mål. Ja. Liksom, ja. Grejen är för din del var det ju svårt att säga också att när jag jobbar skulle vara tyst. Liksom. Det går ju inte på natt. Ja, nej. Då var inte det så att det var tyst. Det var själva principen bakom de här grejerna. Jag är ju liksom inte, och jag körde väl lite grann så här. Man kan inte bara säga att man lyder order för det står så här. Va? Mm. Här måste man ju faktiskt ifrågasätta om det här är rimligt. Ja, men ja. Du har alltid varit så besvärlig. Ja, lite grann kanske. Så jag, vad heter det nu? Ja, då, obstinat. Det var kverulantiskt. Kverulantiskt, ja. Du har alltid varit en kverulansparanoid. Ja, visst. Ja, på tal om det då. Ja, på tal om det. Ja, 30 år senare. Nirvana stäms för det ikoniska albumet. Jag överlåter hela den här frågan till dig. Men du kan ju säkert varenda jävla låtspår. Ja, det kan jag faktiskt. Det tror jag säkert. Det där är en jävla bra skiva. Ja. 30 år senare, nu ska de stäms för det ikoniska albumet. Ja, alltså det är tydligen... Det är samma, fast det är åt andra hållet då. De har haft en bild på naken bebis där. Ja, visst. Och 30 år senare. Ja, visst. Ja. Och 30 år senare kommer han säga att jag har haft problem på grund av det. Mm. Jag vill ha pröjs. Ja, jag vill ha pröjs. Jag tror han vill ha, vad fan var det, 1,5 miljoner av varje medlem eller någonting. Ja. Ja, något sånt där. Skitsamma. Men det är ju lite, det ger ju optik åt samma tema. Ja. Är det här rimligt då? Ja, men man kan väl säga... Om de ska ha betalt för sin musik, ska inte han ha betalt för sin bild då? Ja, så blir det. Ja. Och samtidigt vill du leva en värld när någon jävel kan komma 30 år efter och ställa ekonomiska krav på det här. Är det rimligt det här? Nej, det är fan inte rimligt. Nej, man kommer fram till det och då säger man till Stim så här, det här ska vi nog ta och prata lite om, tror jag. Mm. Och sen när man har pratat klart så kommer vi överens om att vi tar ett symboliskt belopp. Ja, det var bättre än vad diskrimineringsombudsmannen, för de fick bara att jag skulle be om ursäkt, va? Och jag bad inte om ursäkt och det blev ingenting för det. Sådär. Men man hade ju börjat ju med 15 stämningar på 150 000 stycken, vad fan man skulle ha. Liksom. Ja. Det skete sig. Det skete sig big time. Katarina var mycket missnöjd med tillvaron. Och jag ställde till och med upp i barnprogram på tv. Jag har inte sett det än. Jag måste ta lite upp. Okej. Okay. Ja, som sagt. De senaste 20 åren har vi lärt oss lite grann. Och vi har förändrats, säger en officiell företrädare för talibanerna i intervjun. Så här, vi vill bevisa att vi är kanske... inte, eller vi är inte vad den här antitalibanpropagandan har beskrivit. Mm. Och vi vill faktiskt visa världen att vi är någonting annat. Och det är ju passande när man har fått alla de här vapnena. Och ja, dessutom har man anledning att förklara för ISIS att nu packar ni era jävla sunnisekteristiska extremistarslen härifrån, va? Vi håller med flygande mattorna vid behov. Jajamän, vi har kamelerna, ni sticker. Ja. Men det är också passande nu också när både då Boris Johnson och faktiskt Biden säger att vi får ju se vad de gör. Ja. Men det kommer ju inte duga att säga att det är talibaner så fort det smäller. Nej, den är förbi faktiskt. Den är förbi alltså. Nu har vi helt enkelt så, vi har ett islamsk inbördeskonflikt. Det är så kan helt man enkelt. Säga. Ja. Det kan man säga så här. Det kan man göra. Ja. Och det där kommer då kommer ju många människor kontrollera, behöver vi mer av den skiten, religiösa inbördeskonflikter som sätter hela världen i brand? Är det liksom det som kommer föra mänskligheten framåt, eller kanske möjligen kan mänskligheten klara sig just utan den typen av åthävor? Ja, det kan vara så. Det kan vara så. Vi vet inte, vi får se vad som händer. Ja, får se vad folk tänker om det. Ja, precis. Aspis in motion säger vi då kanske. Och det handlar om att Dagens Industri avslöjar Nasdaq planerar satsning som kan bli dråpslag mot NGM, en annan sån här liten börs då. Och ja, vad ska vi säga? Nu är inte Nasdaq någon liten börs och det blir då som vi säger då, Aspis, det betyder all skit på ett ställe då, efter en legendarisk motorcykelklubb i södra Stockholm. Faktiskt. Jaha, svenskarna sparar mindre och lånade mer i samma typ av ekonomiskt klimat som tidigare. Ja, precis. Aldrig varit så billigt att låna. Om det är så billigt att låna, varför lånar de inte massa och så sparar det då? Ja, det är konstigt. Ja, den förstår jag inte. Går pengarna åt till något?
Ja, jag tror bara att de är dåliga på ekonomi. Men nu när jag tänker efter kommer jag på att bankerna gör historiskt höga vinster till historiskt låga räntenivåer med historiskt långa kredittider och en fallande kreditvärdighetsprövning. Kan det ha med saker att göra? Möjligtvis. Det kan inte utslutas. Inte helt avhållet. Inte helt. Nej, inte helt. Nej. Ja, ja. Men Sara Hansson på Twitter har då lagt upp den här ja, med då, Rainer Fulmich. Och Fuel me nästan va, på ja, göteborgska. Fyll mig. Han vill bli vaxad. Ja, han vill bli vaxad. Antagligen så. Nej, men han säger ju nu då att han har pratat med, eller ja, det är folk från europeiska centralbanker och banker sådär, som har tagit kontakt med han och sagt att de är så jävla bankrutt. Så det är därför de sätter sånt tryck. Varför är de så bankrutt? Det beror på att de inte kan ta hand om sina pengar. De är dåliga ekonomer. De har glömt hur man sparar. I ett skuldmättat system. Ja, där kostnaden för de cirkulerande pengarna växer av sig själv. Det är lite otur. Jaha, fastighetsägare i Kiruna hotas av tvångsinlösen. Den svenska mentala ordningen börjar att spricka i sina grundvalar. Hur går det med ägandet egentligen för de här människorna som ägde sina hus? Kan man fråga så här. Alltså vi är tillbaka igen, det där med att äga och kontrollera, det är inte riktigt samma sak. Det är inte det. Och man kan säga så här att när man då från amerikansk sida ska hantera den här situationen och bryta loss den här då, ja, vad ska vi kalla det för, hydran eller den här metastasen som har förgiftat hela USA under väldigt lång tid alltså, så måste man ju vara lite om sig och kring sig i det här, och då måste man ju ta till ekonomiska mått och steg, därför man vet att de här människorna har bedrivit vad man kallar för the art of cloaking. Man har gjort det här med bulvanverksamhet till en konstform. Det ser ut som man inte äger någonting, och jag tror vi har nämnt ämnet vid något tillfälle. Det finns till exempel någonting som heter preferensaktier och så vidare i det här sammanhanget, som optioner och det är ju aldrig vad det ser ut som i det här. Men man kan säga så här, om man tar man de riktiga nådpunkterna och granska eller särskåda dem, så kan vi ju konstatera att energiförsörjning, det är någonting man kontrollerar kontinenter med då. Ja, och mat är någonting man kontrollerar länder med. Så i den näringskedjan så tillvida så sitter ju energiförsörjningen så att säga högre upp. Men energiförsörjningen i sin tur är ju någonting som styrs via telekominfrastrukturen också. Mm. Så man kan säga, men om man nu sitter på de två översta i det här, då är man ju liksom ingen... Ja, då är man ingen spelmässig fattiglapp i det spelet, åtminstone i det spelet, i den meningen just då. Och det här är naturligtvis någonting som man, när man ska angripa det här som problem betraktat, då måste man ju så att säga tänka lite på det. Man kan inte strunta i det liksom. Och sen ska man anfalla då. Man bör faktiskt ha det i bakhuvudet hela tiden. Man kan liksom inte tänka på att när man ska anfalla så stänger de av strömmen för alla apparaterna man har. Det går, alltså, har man inte tänkt på det, då blir det inget anfall. Punkt slut. Vad det nu består i för någonting, det här anfallet då. Och det är samma sak med telekominfrastrukturen och telekontrollen över den då. Det är vad det är, helt enkelt. Och det här måste man ha tänkt på. Och man har har du inte den kontrollen så får du vackert rättare efter den som har det. Ja, det men är så inte svårare än så. Nej, men exakt. Jaha, det var väl frågan om det här då? Ja, det var ju det med innehållsförteckningen på vaxen. Ja, precis. Det här innehållsförteckningen på vaxet. Och de verkar ha två veckor på sig. De har två veckor på sig, Vi hoppas att det är något skadligt där i då. Ja, att precis. Att det bara är vitamin C och sånt. Ja, precis. Men som sagt, de virologiska aspekterna är vad de är, men ni behöver ju inte, även om det skulle vara skadliga saker i det där, så är det ju naturligtvis också så att det kan ju vara så att det går faktiskt att eliminera dem med riktig medicin. Möjligt. Så att säga. Det är ju inte omöjligt. Kanske ett riktigt vaccin. Vi ska nog inte så att säga, stänga för mycket dörrar och helt utesluta massa saker direkt här. Vi ska inte vara så kategoriska i den meningen, utan vi ska hålla vår blick lyftad och så att säga ser en vidare horisont. Mm. Så, det kan vi väl lova att vi försöker med då. Och liksom alla som verkar tro liksom att Trump ska skydda alla mot vaccin och skador och sånt där och hej och hå. Så, nej, riktigt så det går inte. Det är omöjligt att göra. Och man ska ha en sak väldigt, väldigt klart för sig. Det går inte att vinna ett parti schack utan att förlora pjäser. Det är helt omöjligt. Det går inte.
Nej, det går inte att göra en omelett utan att knäcka ägg liksom. Så är det. Tyvärr, det är så. Men sen är det också så här, om du nu vill ha människor som inte är helt sönderkörlade, så måste du ge dem chansen att fatta egna beslut liksom. Så, men det måste ju också ske då på en, ja, vad ska man säga, så rättvisande verklighetsgrund som vanligt. Ja, som vanligt, liksom. Ja. Och så måste man ta det här i steg så det inte blir för mycket skada. Mm. Och så vidare. Men när folk kommer bli skadade, det är livet. Men som sagt, vi får se vad det är. Och jag tror inte på att militären hade. Det är jättesvårt att tro det alltså. Men det handlar ju om ekonomi i botten och som sagt, det är mycket speciellt. Pengar finns på SVT, säger man då, men det svåraste problemet kan förbli olyst. Ja, men det där är roligt också, för de definierar inte det svåraste problemet. Nej. De bara konstaterar att det är olöst. Vad är det för problem? Och det är strålande tider för finansministern då, och säger man då från SVTs sida. Men vad beror det här egentligen på då? Och det här problemet som de inte talar om, och då har jag lyft upp en så att säga kommentar under den här länken då från, som kom från en Erik P. A. Eiderholm som har ryckt upp sig högst avsevärt i sin analys. Han sa så här, säger han då, eller reciterar från, fritt från: man måste göra rätt saker för pengarna, så skriver man i artikeln. Så här, rätt sak i en skuldmättad ekonomi med stort deflationstryck är väl sånt som ökar behovet att ta ytterligare lån, så man kan skapa mer pengar, alltså öka penningmängden. Det är ju tillväxtkrav som skapar hela liksom den här cykeln. Då, så där. Ja, man måste skapa mer pengar, annars funkar det ju inte. Då nyper det. Jaha, och i så fall bör ju rätt sak att vara göra så korkade saker för pengarna man bara kan. Det vill säga utan att folk fattar hur korkat det är och protesterar. Så att man snart måste ta nya lån igen. Ja, det är ju det som är själva poängen med det här systemet. Ja. Så kan man ju uttrycka det faktiskt. Kan man absolut, så dumma saker det går, så att man måste ta nya lån hela tiden. Det är ju liksom själva prylen. Samtidigt som människor lever i villfarelsen att det är liksom på något annat sätt. Och att de är rättvist behandlade och att de ska få vara med och bestämma och såna här grejer. Alltså. Att de ska dra vi snackar liksom inte en stolgångsockupation av ringa mått här. Alltså. Vi snackar av bibliska format alltså. Jaha. Det vill säga, man bör antagligen vilja använda pengarna till felsatsningar som inte uppenbart ser ut som sådana. Mm. Yes. Är det någon som undrar varför det här Bai Bang-projektet kom till? Liksom, finns det några misslyckade sidaprojekt överhuvudtaget? Eller rättare sagt, finns det några andra? Finns det några statliga projekt sådär som har kostat mycket och inte gett sådär? Gett vad de har lovat. Finns det något sånt? Det tror inte jag. Några kommunala sådana? Ja. Ett sådant här projekt som inte var riktigt klart från början i alla fall, det var uppe i skogen i Nacksta i Sundsvall, så hade en lirare bott i 5 år och han hade byggt ut lite grann med tiden där, alltså han bott i en koja. Kojan hade då så att säga expanderat lite även och den var liksom numera okej, inte villa standard, men nej, han har ingen swimmingpool. Men en rätt så bra tilltagen grej alltså. Och ja, vad ska man säga, det finns alltså dolda människor i det här landet, och när det gäller Stockholm så kan man säga att det finns mycket tunnlar och där finns det en hel del folk där nere. Och det här är så att säga en lite udda företeelse som har gjorts lite filmer om i många länder faktiskt, och till och med Hollywood naturligtvis. Och vi får väl se om vi får någon rättsida på det här och vad det är värt med tiden, men det lär också visa sig. Och ISIS hävdar alltså att vi är ansvariga för de här dödliga explosionerna vid Kabuls flygplats. Ja, de är militära genier alltså. Ja, precis. Ja. Och igen, som sagt var, kolla, talibanerna fick en hel flock med grejer, nu jävlar gör vi 3 smällar på dem. Men det vart ju som det vart då. Och ja, den här västskapade sunnisekteristiska extremismen, den går alltså sin sotdöd till mötes. Det är ju det vi ser. Man kan säga hur
Mohammed bin Salman helt enkelt sitter och flinar nu. Nej, ja. Och han kommer snart lägga en någon form av religiös aspekt på det. Han verkar inte överdrivet religiös i sig. Nej, men å andra sidan så har de andra väldigt svårt att säga emot när han börjar prata om Mecca och Medina och såna här grejer. Då får de säga vad fan de vill liksom, ja. För det är han som bestämmer dem. Det är han som kontrollerar dem på slut. Och det är liksom färdigt haft i den delen. Ja, sådär. Ja, okay. Och, men det går ju lite smått med Saudi Eriksson nu för det ni har hört. Det har jag inte hört, men det behöver jag inte göra, för det kan jag räkna ut utan att höra det. Ja, men visst. Det är ju som det är bara. Ja. Och det lär ju bli mer aktuellt när vi kopplar Saudi till 9/11, då var det lyder. Ja, vi fick håll på en liten sida från regeringen.se då, så det är en liten notis att man har ytterligare då 40 miljoner vaccindoser i Sverige under 2022 och 2023. Ja, priserna. Ja. Hurra! Nu ska det nog fan räcka till mig också. Ja, fan vad och det, ursäkta mig. Jaha, det kan man väl säga, men Pfizer var något med amerikanska myndigheter just, va? Ja, det och men var det. Om de hade beställt 40 miljoner vaccindoser till då från Pfizer. Mm. Ja, men alltså det, vad ska vi kan oj, prosit. Mm. Vi kan ju liksom ta det kort och koncist bara, så säger vi bara optik. Ja. Så kan vi säga. Ja. Men det är det som du sa igår, Anna, de kunde inte beställa en miljard doser, det blir för jävla dumt. Ja, 40 miljoner fick räcka liksom. Ja. Jo, jag sa. Jo. Och det är ju så. En miljard hade blivit för mycket. Alltså. Det blir ingen bra optik. Det kommer ingenting. Ja, by the way, kan Ramzan Kadyrov då ha infiltrerat i sig? Nej. Det har han redan gjort, så det var inte... Vad ska jag säga? Vad skrev han så? Kan jag ha? Ja, det kan han ha. Ja, han kan ha det. Det är inte helt säkert, men han kan ha det. Okej, ja. USAs drag i terrorjacket samarbetar alltså med fienden. Och det är lite svårigheter i det här med att klara ut för sig själv tydligen vad som är fienden och vad som inte är fienden. Verkligt rörigt. Så. Ja, precis. Det är, och dessutom verkar fienden vara osams med sig själv. De verkar nästan lite självhatande. Ja. Jag vet inte, sådär. Och, det är det där med oss andra och härska, ja. PSG har lurat oss alla i tidernas blåsning. Jag skäms och jag vet inte, jag tittar inte in i den här artikeln sådär. Men den var låst. Ja. Så det var inte så mycket. Men det spelar ingen roll för min del, det handlar om fotboll. Var, och inte det är blåsning, vad är liksom... Ja. Ja, idrott är en blåsning, det har jag alltid ansett. Ja. Det kan man väl säga. Mm. Sådär, det är bröd och skådespel och det är en blåsning. Mm. Så enkelt är det bara. Ja, kriminella har bokat flygbiljetter via Uppsala universitet. Och det är ju det här med Fyris. Ulven, höll jag på att säga. Men, Ulven heter Fenris. Ja. Hon heter Fyris. Jag vet nog faktiskt, egentligen. Men allting går igen i tidens grums och mögel. Uppsala har ju varit då historiskt sett bak till vikingatiden då. Någonting som har anförts som väldigt, väldigt betydande. Mm. Mm. Och frågan är väl nu egentligen hur det är med den saken när vi ska så att säga skriva om den äldre delen av svensk historia i det här. Och som sagt, det är... som det är nu. Ja, man kan ju bara ta lite snabbt ordet Uppsala, alltså det är Uppsala. Man kan mer se det som att det var nog ett ställe som fanns lite överhälld, kanske någon slags helgedom. Mm, det finns kanske otroligt många sådana Uppsala nere i Västergötland. Precis. Där finns det en hel del andra saker kopplade till den här rökstens grejen. Alltså, det är massor. Men som sagt, det är det lilla... Ja. Det där är mycket dunkelt och det kan nog tankas bli lite klarare med tiden. Ja, det kan vara. Nya Säpochefen, de två stora säkerhetshoten. Och det är ju vad det är enligt hennes... Vilka ansvar ni är då? Statsministern och vem är? Va? Nej, det var... Ja, de två stora säkerhetshoten enligt henne. Vad är statsministern och någon? Ja, Arsenalsgatan 8. Arsenalsgatan, det är klart. Statsministern och Arsenalsgatan. Det måste vara dem hon menar. Ja, det måste vara dem hon menar. Det är det absolut. Ja. Och det behövs en nationell ansats för detta. Jo, men det är sant, det håller jag med om. Vi håller på med detta. Upplyser folk för att få till en nationell ansats. Det är ju som det är, alldeles säkert. Och då kommer SvD. Det finns några som är värre än talibanerna. Och då har de konstaterat att det är ISIS, alltså
Bilderna som sprids på sociala medier varslar om att dödstalen för explosionerna vid Kabuls flygplats kommer att stiga. Återigen tros det vara terrorgruppen IS som sprider död och skräck. En grupp som är fientlig både mot USA och talibanerna. Alltså talibanerna och IS är alltså inte samma intresse i nu Svenska Dagbladet har kommit så långt. Och då kan vi väl säga så här, det får vi säga ligger någon form av basnivå. Där kan vi säga så att där ligger den här, det ligger ungefär på 20% planet då, den sammantagna delen, alltså medvetenheten i befolkningen. Nu är vi framme vid 20% och då bryter det, för de andra kommer bara följa efter. Sen kommer inte de liksom riktigt förstå varför de följer efter, men de förstår att de kan inte argumentera för varför de gör ändå, så det är nog bättre att göra som de som verkar kunna argumentera för det de säger faktiskt gör också. Ja, sådär, lite grann är det ju så. Men det kommer att bli jättebra det här. Stockholm är första etapp för historiskt skepp, och hon, passande nog så här på fredagen, så kommer hon in där då och lägger sig i så att säga utgångsläge för att göra en dubbel Vasa. En dubbel Vasa-manöver. Ja, precis. Alltså. Det är en gammal klassiker i någon sjön. De ska bara lossa ballasurningarna först och sen ska de ta fart. Liksom. Vi får la se. Men, världens största seglande träskepp. Kommer vi inte att sluta följa i alla fall. Nej, det kommer vi inte göra. Och vad ska vi säga? Och om man vaccinerar allihopa, då så är det svårt man att veta vilka som... Nej, det blir så dumt. Så är det, så då att, inget att jämföra med liksom annan. Ja, det är lite så där, lite älges. Nej, men det är ju samma som det händer och säger, om har du tagit vaccin så blir du inte lika sjuk. Hur fan kan du veta det? Ja. Om jag nu får corona liksom är vaccinerad, då blir jag så sjuk. Om jag inte hade, jag kan inte veta hur sjuk jag hade blivit. Nej, det är ju omöjligt om jag är vaccinerad. Men det bygger ju på, jag håller inte på med vinstmaximering de här bolagen, nej. Men det är dags att veta. Nej, för fan. Okay. Det är ren altruism. Ja. Undervisporslinet, han framför en liten förkunnelse. Han säger att USA kommer att slå tillbaka eller slå mot eller hämnas på ISIS för Kabul-bombningarna. De kommer igen helt enkelt. Ja, precis. Och det står faktiskt, det stod ingenting om Al-Qaida där så långt ögat kunde se. Ja, det var väl lite ungefär som vi sa det skulle bli då. Biden gillar alltså inte ISIS i Afghanistan. Ja. Och så kommer vi då in då på hemmapositionen eller hemmasituationen, och då har då Thomas Di Leva tagit till brösttoner och säger att herr Underlivsporslin är ett totalt haveri som förväntat. Nu är väl inte det håller vi med om. Det håller vi i och för sig med om, men ja, och det är väl trevligt. Och vi ska inte heller, vi vet inte vad Thomas Di Leva har gjort och inte gjort. Han har ju haft, han har ju rört sig i så att säga sfärer, ska vi väl säga så här, som är av tveksam natur. Han har ju varit underhållande. Ja, visst, det är liksom... Och att inte ha märkt, eller vad han har märkt och hur han har agerat i förhållande till det han har märkt, så det kan inte vi riktigt bedöma på det viset. Så vi kan inte träffat korn, så nej, också, vi ska inte vara för tvära heller i våra omdömen. Men det kan man säga, så motto. Jag måste erkänna, jag var väl aldrig något fan när han var populär sådär. Men däremot så tyckte han lilla, jag tyckte han var intressant. Men ja, men det tyckte jag också. Man fick liksom, vad fan, har vi en snubbe som jag tyckte som han var tänka. Bra när han spelade, och King Lear, han spelade på Gävle Stadsteater eller något Hamlet. Jag kommer inte ihåg. Ja, men i alla fall, det var jävla bra. Alltså. Mm. Sådär. Ja, du, vi har en annan här då som, vad kan det här möjligen handla om? A deeply entrenched enemy who controls the vast majority of communications is only defeated by... Vilka kan det vara? Jag vet som inte de pratar om här nu. En djupt intrasslad fiende som kontrollerar en stor majoritet av all kommunikation. Ja, kan det vara? Vad kan det vara för intressegrupp? Det är ingen aning. Nej. Faktiskt. Där blir det helt blankt. Ja. Och det här är alltså en riktig sån här Q-grej. Det är alltså en riktig Q-grej det här faktiskt. Ja, vad kan det handla om? Nog första gången du har en rejäl. Ja, jag har nog inte delat något från Q sådär. Så. Men vi kan göra det nu, för det där får man nästan anse är, så att säga, konkludera vad jag har påstått, med eller utan Q. Mm. Ja.
så är det. Så, och jag har väl inte något emot att Q kommer fram till det den borde komma fram. Nej, absolut så. Inte. Ja, dessutom svårt att tro att Q inte skulle komma fram dit till slut. Ja, alltså, det kanske än var så, men ja, men, det blir ju... Vi får se. Ja, precis. Mm. Det är danska sundhetsministeriet, alltså. syndighetsministeriet, skulle man nästan... Ja, bekräftar att man från 10 september inte kommer att betrakta covid-19 som en samhällsfarlig sjukdom. Samtidigt väljer man att slopa samtliga av de coronarestriktioner man har på plats. Ja, vad ska vi säga? Det vill säga att vi flyttar till Danmark. Nej, det gör vi inte, men... Men man kan ju säga att så är det inte i Sverige. Ja. Ja, men så kan man det. Mm. Ja, men jag tycker vi säger så här istället. Ja, men vi drar och håller föreläsning nu. Det gör vi. Ja, vi får faktiskt göra sig klockan god. Till er så vill vi bara säga att ni är fantastiska. Det här är helt otroligt bra. Det kommer att bli fantastiskt med den här resan vi ska göra nu tillsammans. Och vi kommer väl att göra en del inspelningar helt enkelt. Vi förhoppningsvis får ordning på tekniken och skaffa ihop lite ljud och bild. Ja. Det kan vara så här också. Vi lovar inget, men vi lovar att göra så gott vi kan. Vi kan säga så här också. I några fall kommer det nog förmodligen att bli så här att då blir det inga inspelningar av det enkla skälet att publiken får välja. Och det går att hålla, så att säga, ett annat kommunikationsklimat. Ja. Man slipper då 64 stycken som anmäler direkt för att man säger outar någonting. Massa namn och sådär. Alltså, det där är... Liksom, och då, nu är det ju folk är ju faktiskt stressade nu i de här sammanhangen. Det är liksom, vi märker när så att säga, kändisgrejen kommer å ena sidan. Men å andra sidan är det några nu som är ännu mer oroliga. De som försöker krypa med i det här och åka med på tåget nu, de kommer ju också. Men så finns det ju de som är extra känsliga nu för att man säljer ut dem eller talar om. Det var den här personen som gjorde det och det och det och liksom. Och det är naturligtvis, det får man ta viss hänsyn till. Men ni ska ha stort tack för allt ni gör i det här projektet som går ut på folkbildning av den svenska befolkningen för vårt vidkommande främst. Och ni ska ha tack för att ni följer kanalen, skänker gåvor på Swish och Patreon, att ni fördjupar er på karlnorberg.se och att ni hänger på telegramtjänsten. Och med det så tar väl vi och drar lite då och så säger vi väl trevlig helg. Trevlig helg, absolut. Okej, tjena. Hej då.